Den här kvällen i Minsk slutade inte som ni hade tänkt på förhand. Nej, det kan man väl lugnt påstå. Det var en insats vi i stora stycken vill lägga bakom oss och ta lärdom av. Vad är det som händer första perioden? Min uppfattning är att ni slarvar en hel del och de får friläge efter friläge och det är öppna lägen och sådär. Nej, men jag håller med. Vi får en utvisning på oss direkt. Liten konstig utvisning som vi får... Vi får försöka döda den, blir ett hopslag, det är lite oflytt faktiskt så att den studsar rätt ut på bladen och gör dem mål och sånt kan ju hända. Men sen har vi ju ett powerplay där vi tyvärr släpper nästan tre frilägen och då tycker jag vi sätter oss själva i en sits genom att inte starta matchen så som vi vill och då helt plötsligt är man på mellis och börjar tvivla lite på sig själv och sådär. Och de får matchen dit de vill, de jagar oss nästan ingenting utan sätter ingen press utan låter oss göra misstagen och vi slarvar med... Men spelet med pucken, vi slarvar med vårt boxplay framförallt tycker jag. Och då sätter vi oss i den här sitsen. Vi har ju mycket puck och sådana saker, men samtidigt så tror jag att de var väntade på det också. Men då gäller det att vara väldigt noggrann med besluten och där har vi ju en hel del övrigt att önska. Men sen tycker jag ändå när de har gått upp till 2-0 så har ni någon period på en 8-10 minuter någonting som ni trycker tillbaka dem och får inte in pucken. Ja, men så är det och då tycker jag väl kanske att vi... Han spelar otroligt bra i deras mål måste jag säga. Han gör nog sitt livsmatch, han räddar. Många gånger han inte har en aning om att han räddar den tänkte jag säga. Men det är också en förmåga och när man hamnar i underläge och när man är lite i otiming fast man är där så är man inte riktigt där. Men man slår inte på den där returen som dyker upp och när man väl gör det så träffar man burgaven istället för tom bur och sådär. Så att vi kan bara skylla på oss själva tycker jag. Sen har vi ju det som ni har varit vana vid det senaste året, skador. Kommer två stycken under matchen. Vi börjar med Marcus Sylvegård. Min känsla är att det är lite oturligt. Ja, det är min känsla också. Jag tror han fastnar i med skenan på något sätt. Jag vet inte. Ser inget bra ut i alla fall. Så att, det var en sån här icke-situation som blir en situation på något sätt. Så att, det är inget att kommentera med den. Men den andra då? Ja, det är precis det vi försöker få bort från hockeyn för att vi ska tycka att det här är kul och extremt olyckligt att det missas tycker jag. Att man inte, dels att den tacklingen får komma, det tycker jag är bedrövligt och sen är det tråkigt att vi inte får med oss visningen. Det allra tråkigaste av allt är att Lasse, han är borta ett tag nu, det kan man ju räkna ut. Det här är ju en full procedure på den här smällen och det måste ta sin tid. Men det är... Nej, det är sjukt jävla tråkigt att vi ska behöva hålla på med sånt och det är sånt som vi måste städa bort från hockeyn. Det finns ju egentligen ingen anledning heller att stå 4-1 på tavlan när det händer va? Ja, men nej, det finns aldrig någon anledning tycker jag på något sätt. Alltså en sak om det blir olyckligt sådär, men jag vet inte. Jag måste kolla på den igen för att egentligen se mer om själva smällen. Men det är bara tråkigt och det där måste man stävja. Vad säger ni till grabbar båset? För de blir ju duktigt förbannade. Händemark är ju framme direkt och markerar. Men sen så är ju storm på honom med en liten smäll. Och Emil Sylvegård jagar ju på rätt friskt också. Ja, nej, men de tar sina egna beslut där ute. Vi sa ingenting. Vi sa att vi skulle skydda oss och spela hårt och schysst. Vi har definitivt inga folk att hantera och bli avstängda eller något sådär. Så att vi får bara... På något sätt gilla läget fast det är extremt surt att bita ihop och försöka sätta en schysst tackling och visa att vi inte viker ner oss. Det är väl det enda vi kan göra men det är extremt tråkigt. Kommer ni agera på något sätt efter den smällen för den är faktiskt inte speciellt trevlig? Nej, jag tycker inte, jag hoppas inte vi ska behöva agera. Jag hoppas att hela organisationen CHL lärde sig av fjolårets händelser som de var involverade i. Så att jag hoppas verkligen att de tar tag i det här och gör något vettigt av det. För att som sagt, det förstör våran sport och det är inget någon av oss vill ha. Jag tror inte publiken vill ha det, jag tror inte ni i media vill ha det. Och vi vill definitivt inte ha det, för då har vi inga spelare. Så att där står vi. Ja, och där står ni och ni har två forwards borta inför lördagen. Det blir lite pusslande och kanske en back som får gå upp, va? Ja, vi har inte ens hunnit prata om det. Vi får nog trolla lite till imorgon. Men det som jag brukar säga, aldrig varit så nära line-upen. Nej, men på något sätt så får vi ta ett beslut och se om vi kan få in någon, om det är någon som är fräsch att spela. Det tror jag inte av de vi har hemma. Så att, vi får hantera det därefter, men det är inte omöjligt att någon får spela på någon plats som vi inte är vana vid.